Do you know there is a demountable that uses roughly 30% less fuel during load cycles compared to most other demountables of its size, is 3 times faster, and cuts CO2 emissions? We're talking about the Hiab Multilift XR18SL ProFuture, a lightweight and sturdy demountable with 5 smart functions for fast load handling. Ju mer jag kan vara på vägen med lastad bil, desto bättre är det. Och det är aldrig fel att kunna klämma in en extra körning här och där heller. Bränsleförbrukningen är ju klart intressant ur ett lite längre perspektiv. In a nutshell, you can spend more time on the road, saving both money and fuel. In our opinion, a good start to a bright future.